plats. Här kommer Blomqvist. I mål! Smedberg där länse. Skruvar! I mål! Moberg Karlsson eller Smith i frågan. Svaret är Moberg Karlsson. Och där kommer 1-0 Norrköping. Blir det Meneses vänsterfot eller Kiese Thelins högerfot? Det blir Meneses. Ja, han sätter den. Han sätter den. Drar till den här. Det är för Norrköping, det är Kujovic och skjuter! Åh, det sitter uppe i krysset! För en gungande kortsida. Här kommer Emil Kujovic med den! Frisparken fram till 3-1! Jogersson tillsammans med Linus Wahlqvist står redo. Tre Göteborgsspelare i muren. Och det är en lurig frispark som går i mål! Lars Krogerson! Och det blir ett skott. Från Niklas Eliasson kommer det! Och det är en vänster smekfull bredsida.